tills jag fyllde oss på sen började vi resa. Teater, är det verkligen livet? Jep, jep, jep! Ibland sitter jag och resten av min teatergrupp i ett klassrum. Fröken undervisar, fast det kan bli rätt långtråkigt ibland. Bla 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 bla. Vi sitter och ligger på de tråkiga stunderna. Och en del använder olika sorter av kuddar. Vad är det som är kul då? Repetitionerna är jättekul. Och före föreställningen är det jättepirrigt. Så vi brukar lugna ner varandra. Vi fokuserar och så går vi igenom. Och efter en föreställning är det lite pinsamt. Och äntligen är vi klara! Och självklart, vi är bäst! Publiken som trängdes för att komma in är nöjda att de gjorde det. Men de trängs inte för att komma ut. Så det går väldigt långsamt. Publiken kommer nog kanske hem någon gång. Påminnelser. 1. Ta ett steg upp i karriären. 2. Ha kul. 3. Du bestämmer själv vilka saker som är viktiga för dig. Snipp, snapp, snorum, hej, balsa, lorum.